God dag. Jeg heter Sølve Kjørasson, kommer fra Landsverk. Jeg forridere her, og jeg faktisk ved at samle data inn mest. Jeg tror ikke jeg data. Men vi så blir avvist nummer 24. Maria nevnte så avvist når og andre eisen nevnt avvist her. Ja. Så kunne kjøre det fra et felt han da veien. Lycka få till Jordan kör. Vart lägger jag Mark? Ja, det gleder jag kör. Okej. Bättre då? Ja. Ja. Så jag vet vi tar just den framlö Landsverk om vävlagsbrötingar och avskan av flottning. Vi tar ju landsvägar att halta. Så det snir avvis nummer 24 som vi har tolkat litt lydsyntro på og har fokusert på. Så det ligger som helt stått syndrom avvisan og syndrom landsveier og syndrom hva vi atler arbeider vi. Dette så det som avvis 24 cirka dreier seg om halt igjen. Han nyttet til å møte om vantar og avleggingar av vevlagsbrøytingen vid flottninge, hvordan vever fyrbrikte, stormar og hakkande kjøremål og hittabrøytningar avvarska flottning. Og trygt, og hvordan det vi kjører vi tåler. Det ligger som til man vi bruker han til, kan man si. Ja. Og så har jeg lagt her, hver avvarsen definerer over, så det er tulking av sin reisning avvarsen. Ja, her så over parsta førjon, det var landsveier, ja. Og her er sånne parster av førjon, og så har vi noen avbjørninger, og til akkurat som Teiba nevnte Hergar og Sissal om et her. Og eisen veverstående om å vekkere brøytestad, og vi får hakkende kjøremåler. Så avbjørninger til som i det, årløp, omalopp, skrilopp, skavallopp, rim og stormar. Til som klassikerne som vi tar, da det kommer til veverleie, hva det avbjørningen til åkken av vev. Og til at her vi rekner noen eisene, det glemte jeg å si, og hatt det som hun siste nevnte, sånn råkner fra NASA. Og her er det sannlukt at det hakkar, og at det er så mial. Men det er det samme som det har sagt. Og så hokser jeg, da kan du av og verste vite, hvordan jeg veier til åkken kan skrive vanta for akkurat som kjøremalen hakkar. Så vi har faktisk 2,6 kilometer av vealångt som under 6 meter hatt, altså fra nolla. Og her markerer vi reion og snær korslån. Og jeg kan si at det er sånn at två stør som særlig utsett, og det altså her bridgingen her om Kvannarsund og Haraldsund. Det er jo øyelig nærvia, og her kan bli være ekvislitt, og så man kan ikke bruke veien hvis det er forrikt vever. Som är skiljer då så kommer det vant noen synte mer av det samme veksten vi har i framtiden. Som är skiljer med slåkan här. Så tog det tøtning for åkna vi trykker veien at det tålet er vekkere med landet. Så avsynns ikke åkken til resten av 2,6 veldig simpelt, men det er til enn vi at vi er kjær, vi er nok så kompleks, kan man si, likevel. Det er nekka brikkvarer, nekka ui veven. Det er så stor at her er det kvalpa særlig som er lagt. Og så det hva er det som blir avbjørninger vi har i det, som vi kunne vant noen kanskje sitte mer av i fremtiden. Ja. Så her er en liten filmer, at jeg viser det igjen, som Landsverket gjørst. Noen har kanskje se. Ja, vi nu senast vi hade ölen kan kava vi ta kom åren årsskifte och kaven har la halt lycka till 12 januari nu och ta för att räkna öligt land. Det blev överför och det blev så lågt i veckan och då blev det så reellt ekvisligt. Vi skrasa ett och halvfjärs årlopp innan för faktiskt inte så några timmar. Men alla rest är det näck flyr än halvfjärs. Det så jag vill nu att han tar vi där runt och rensa och grappa renna så
Det alla sin kaven som knapplen skulle ur fjällen och allt det regnet som var som har skapat alla ser overlåpne. Vi har haft folk ute nu till rensa renner, bäj vi lastbilen och maskinen och så det kräver nekva tog, ölen nekva arbetsorsko, så till runt Strømøytene och Østrøytene och också Norrøytene till ölen nekva overlopp som må rotas upp. Till Eldvega vägen hade vi ölja storlopp, ett minne och ett annat som var rättligen störst och det var den 16 februari 2022. Det visade sig att vi hade dronemynter och fick kanna hur snägt tillfärd kom och det var hela 5000 kubik av tillfärd. Och det var gjorde det att det var inte skörande i några dagar och färsla mot skipast. Och än i det, jag ser nu några år sedan så vävren inte körd attor och vävren ringkonstante. Så det är inte länge tog att få bött om vägen här 18 år, jag ser overlåpende visste sig. Att alltså lyssna om kan vi uppleva att det är så i januari år. Så hvis vi får mer av som växer så må det passa bättre på vägen här. Och här är ju underföringar av dödla väven som tägar räkne. Och därför att åtna så kan se syndrom nu. Och eisne om vad kan hända annars. Åtna, tänkte du det för? Ja. Norrøya tunnelen han lät upp 19 april i 2006 och det gick ju fint och i kvar här kör ju några bilar en 4-5 bilar om dygnet och lugga fram till han 1 februari i 2014 vi det var då så nu lunch väl om hackande vattenstöv och när hände så det att vi får se här Kjekvarner brauta och pomockara, byrgingar och det så jag det gott om här. Det i Larvik och en penan lejar morgon 1 februari och i 14. Och sjående så brim det kan skapa stora avlöningar. Och det så jag här. Det var inte många kritik om minst hatta. Hvis du skulle köra med Larvik och Klaksvik. Så satt det så lösande ut den här lejarmorgon. Och här var det inte körande i ja, det tänker han löt att rota så har borstat. Men sjående den här brimvärjan eller brimgären som kört här, han blev så kört av nutjon. Han blev hackaver. Och det är något som man må huxa om just nu. Tar ju man gershornar brimgärar som hesar. Gosse tåladar. Gott nok var det öjanig flowhäntande igen. Och det var här i strömmar. Och så trust det över i sjön och luften och allt spelar in. En sådan det som händer ner. Men så ekvisligt kan det vara. Det är öliga gåva mynter som heter Adelberst Ellenskort och Tietje. Och här ser man bara. Och här Erastan som Sölven nämnde. Och byrgingen om Haraldsson och i Kvannasonde. Och vi har också sett till dömes i Kotlafyrre, här nianför kyrsten här. Och i Udi Saltnese, här vid tunnelen vid Rundkonsten här. Så är ganska till han går som man gör det, om det blir akkurat som ett stovgolv om det är bara sända på. Det är möjligt att det bryter inte, men här sitter vi att till öliga krafter som är på spel här. Så det ska göras en god värja. Det som vi också såg här i filmen och det som vi upplever till att det ser överlåpande. Det skapar, ja, det gör vi sykker det, tar vi køyra fram i venen at det til nek som skåla borstor. Rabatten er et eller annet ved-økselen. Hon skåla vekk. Og det vi har då som intens regn. Og det vi regner helt utrolig ytterligere. Det viser som at det regner nek mer og nek mer intens nu ta ut det regner. Og det bare noen mynter som
Nu sikkert det selv ganske mer for skjermen og granskar i datatølen, og som her det mer ut av marsjen etter her på hentamaten. Og det som vi røyner så her var oppgaven til å rotta og sette i standard. Men det var ikke testblitt den her morgenen. Men vi lever jo i en fjallalande, og tog kunne vi som få at det ser overlåpene som vi får. Og det rundt alle stedene etter skål og bostor, at det er øyne som lever i sjåk. Så kan du si det. Det som til det, så må vi legge som hitjes ikke frem etter. For jeg som har tryggvarm av oss, hva det vi vil gjøre? For jeg legger som holdt eier vi oss ned, 22,6 kilometer, vi koster så og legger noen ørense kreisene. At brikkvar veier skulle tåle seg ekvislig over fire briktene, altså til at brimverdiene Larvik, og vi gjør det ordentlig, ja, som er trytja framkommelagene, altså flottningen kommer fram. Og gå av forsøkene reisende går her, det får reisende fra Veverstå Førja. Det er deilig, veldig godt at vi får veverforsøkene, det bruker 8 dagligt, men det er veldig godt å få det her. Så stormar och kärv kommer så kan man fira kanske så när man stadigt färra framkomla alltså man kan flytta sig ja och vara och folk och att kunna flyttas av vänligheten och och så har vi också alltså här Copernicus det här projektet till EU det har 2 fältsvänner Sentinel 1 och 2 allt rätt här kunde fylja vi brighting och i landslänen och här så skriver det annars har det man kan switcha millimeter brøytingar. Ja. Så vi sitter for, vi skulle gjerne få gang til at det arbeid vidt og for en tøy siden. Jeg har nesten vi burde oppleve til atter. Jeg vet ikke om vi tar gang nå, men sørste visste jeg og det ikke til. Her kommer man få inn av forsøkene reisende automatisk. Vi har fyllt seg ekle hvordan lente flytter seg. Ja. Til ratar, jeg ser Sentinel 1 og 2 ratar av fyltsvenner som tar data fra lenten, kan man si. Ja. Så det var det, man lyssnar til. Så jeg halte ikke mer, det var visst det. Takk for det. Takk for det. Tusen takk for det. Spennende framlova og ikke sørst hun vet ikke han til, så alt er ringa vekkere, men Copernicus kan sånne kulturer forklare til eller si noe mer om det her i salen. Altså, hva skal til for vi får utgang til Copernicus? Noen som vet det? Gette når han er. Han blir videre svårt. Ja, hei. Copernicus, can we get access to the Copernicus data? So the data is free, and we can get access to the data, but it takes a lot of doing to do something with the data. But there is a EU facility where you can access the changes in heights very easily, but it doesn't cover here. And I've made inquiries about this, and yeah, Kanska in the future. Yeah, data is available. Yeah. Freely available, the software to look at the data as well. But it's very complicated to do that. That's why they've got this other front end to make easy access of height changes. And then you can use that for land movement for all sorts of things and relate that to mean sea level movement as well, maybe. So it can be related to lots of work that goes on here. Ja, en ega spurninga træt, og en felle kaffe. Her var en. Hej, spännande. Nu arbetar vi det snackar om 4 i motor så är så det vita när det skulle ut att böta vägar och skrilopp och skalvalopp och allt det. Men pratade närkande om firebridging. Nu vi har
Det är öliga kloster, det är en tendens till att det är ekvisligare väver i framtiden. Jag vill inte arbeta vi att förebygga att skriver hända till dömes vi ASEA-talet eller öron ändebötingen som styrsta lente bättre till framtiden. Öppnar för att diskutera stängna vi ASEA allt möjligt. Till det att jag ASEA talar ett men lente i färjan är nog så viktigt. Det är några skrier som inte lyckas som det är mer följsam för vattnet till löms neta skrian vid Jorvägen till löms en skria här som är över för jöknen en skria en stora äggvisliga skria. Så i huxa är kanske vi Copernicus data kunde man kanske förutsäga att nu flyttar sig så passar sig inte på tandvägen checka om vi skulle göra något för att trycka skrian inte för vi man kan trycka skrier och sådana ja. Men jag tror inte säga om för att vi ASEA och vi tränar för häckna och till så säger skjuta vägen så räna bästa mån att få till så att det är inte fair så att säger inte är en förring men alltså säger ska det vara så vilket till att diskussion vi diskuterar alla allt som vi gör för förebygga kan man säga till att rensa så ränderna det till alla såna ting som detta om man hamrar någon så det frost så frostbrunches the growth och så detta tillför ner bästa döme är kanske här så i kvarta i Köttnevik. Här vet inte det Köttnevik. Här är alltså ett nät spänt från vi hamrar in mot bygdene. För jag tänker grot som detta om man. Om man lopp. Och det är en trubbel här planlägger man så en tunnel för att släppa fra om man lopp ja. Men det är inte ringt att det årloppet som jag åt nämnde jag är en trubbel att vi gör att knappt liksom negg frost och så en äggvislig hittabröjning och negg regn samståndes. Så Kevin han tar tillfälle vissar och i av någon och blockerar tvärränner och ränner i jökna. Alltså vävern är atlas vi har redan några brickvar för ju en truntal trusliga där och vi har fullt av underföring under vägen till små rajer och allt möjligt. Det har fyllts upp ta i Kevin och tillfälle kommer ur fjällen och blockerar så kommer vattnet på vägen, no? Så förebyggen chocken till att tvärrarna ska rensas räckligen och så man efterhittet här och brukar lösa dra tog på att kanna det som vi långt häva av förebyggen kan man säga att vävern inte för till räkning är så att det för under vägen alltså näckre vägar atspåra vägar för ju tar lagt det all inte och vi tar just ränner bara men vi inte är själva men alltså tar som skill för så vävern är tryckaver mot ja vi tar små rajer blå ekvisliga och näckre räkning så rända under. Hvis det blir tippt så kan det fytlas i över båda vägen och så blir tillfället under vägen vatt och kan flytta sig. Ja? Så blir det en skri kan man säga. Så förblir chocken till först och främst att trycka vägen när vi har gått tvärren och öppnar och att vattnet släpper det. Så bojar ja. Jag vet inte om det alltid synder på Sverige, men säg jag vet inte vad jag kan göra vi gör det men det är klart att lent i färgen är också immest eller immest. Hamran är nog det farligaste att en steiner en roman. Yes. Tack för det. Tusen tack för det. Jag håller vi för att stäcka här.